Två män har nu gripits misstänkta för mordet på svensken som hittades död i Kristiania i Danmark förra veckan. Det var sent på onsdagskvällen förra veckan som Köpenhamnspolisen fick ett larm om att en man i 30-årsåldern blivit misshandlad. Han fördes till sjukhus och vårdades för sina skador. När mannen kontaktade polisen uppgav han att han varit i sällskap med den 47-årige mannen som hittades stöd i en kanal i Kristiania i Köpenhamn. Polisen har sen dess sökt efter tre muskulösa män och nu har den danska polisen fått genombrott i utredningen. Under tisdagsmorgonen greps två unga danska män, 20 och 21 år gamla och de anhölls misstänkta för mordet. Men polisen letar fortfarande efter en tredje gärningsman Därför kommer åklagaren att begära att häckningsförhandlingarna sker inför stängda dörrar.